Just den här byggnaden kanske ni känner igen från den ofrivillige golfaren med Lasse Åberg. Det var nämligen här på Ekerum de spelade in den ofrivillige golfaren faktiskt. Ja, välkomna till Öland säger jag idag. Nu har jag precis kommit fram till Ekerum Golf Resort och här ska jag bo i natt och imorgon ska jag ut och spela Långe Jan som är klubbens ena 18-hålsbana. Det är Sveriges Pinehurst kan man säga. Riktigt, riktigt fin bana. Jag var här och spelade den för 8-9 år sedan någonting, men då såg den helt annorlunda ut. Så häng med så ska ni få se lite av boendet här. Lite hur det ser ut på Ekerum och imorgon blir det golf. Så det här ska bli riktigt, riktigt kul. Det är kul att vara på Öland. Det var länge sedan. Och här har vi hotellet. Där vi ska bo i natt. Det är väldigt, väldigt fint här ute på Ekerum. Och då är vi framme på rummet här. Kikar hur det ser ut. Vardagsrummet här. Och här har vi utsikt mot golfbanan, Långe Jan och havet där borta. Fint. Sovrum här inne. Här har vi balkongen och ser helt magiskt ut. Fantastiskt. Ja, nu är det tidig morgon här på Ekerum. Klockan är typ 6:15 på morgonen och jag ska strax slå ut på Långe Jan här. Och det ser ut att bli en helt perfekt golfmorgon här. Strålande sol och det är redan varmt och skönt ute här. Och jag såg att banan ser ut att vara i riktigt bra skick där ute. Så vi sticker väl bort till första tee och ger oss ut på ännu en del av årets Sverigeresa här. Och här ute ser vi första hålet som är en par 4. Det ser riktigt fint ut här på morgonen. Och jag hamnade direkt på första slaget ute till höger i den här waste arean. Och här ser ni det sand och blommor och gräs lite hur som helst dock. Men det går att slå ganska bra här tror jag, så att där uppe ser ni greenen. Ja, det gick inget bra från sanden där ute som ni såg. Det låg några stenar precis vid bollen där, men nu är jag uppe på 3 och har en ganska lång parputt här. Då blev det en bogeystart på Ekerum, men det spelar ingen roll en sån här fin morgon. Och rakt framför mig har vi hål 2 som ytterligare en par 4 på strax över 300 meter. Och det är ju helt magiskt här på Ekerum en sån här morgon när man ser havet skymta bakom träden och varmt och helt vindstilla här ute.
Ja, det blev en helt perfekt drive mitt i fairway och jag har bara 90 meter till flaggan som ni ser där nere bakom en liten sandkulle här. Ja, vad säger man? Golf på Öland är ju helt fantastiskt alltså. Och jag slog mitt inspel där uppifrån. Skulle kanske tagit en klubba mindre. Jag rullade förbi flaggan och ligger i bakkant green här. Ja, här ser vi hål 3 som är dagens första korthål. 113 meter långt idag. Och vilket häftigt hål. Det känns som att man är utomlands. Jag spelade ju den här banan för snart 10 år sedan. Men då såg den inte ut så här. Utan allt det här med waste areas och all sand liksom runt fairway. Det har ju kommit senare. Så att det här är första gången jag ser banan som den ser ut idag. Ja, kolla här. Jag slog bollen lite höger om flagg. Det lutar ju mycket ner här och det blev helt perfekt. Se, det en meter till flaggan där. Otroligt skönt slag med pitchen från 113 meter där. Ja, vad skönt att göra birdie redan på tredje hålet här ute idag. Det behövde jag. Och hål 4 här, en par 4 på strax under 300 meter. Och det finns en hel del korta par 4 här ute som man gärna vill göra birdie på. Ja, återigen ett stabilt utslag med driven mitt i fairway. Och ni ser att mellan mig och pinnen har vi ett stort waste area. Och som sagt, jag har ju spelat en del på Brohof Castle Course och Vasatorp Tournament Course. Deras waste areas är ju som stora bunkrar som de gör fint varje morgon. Men här är det ju verkligen en waste area med som sagt blommor, buskar och kanske lite grus och så också. Så det är en lite tuffare utmaning att hamna i de här sandområdena. Ja, återigen slog jag ett bra slag tyckte jag rakt mot flaggan, men bollen ligger i bakkant green där så jag får chippa fram mig. Här ute på hål 5 har vi dagens första par 5. Och det är väl bara smälla rakt ut. Det är en del waste area i spel längre fram, men det är värt att chansa på par 5:orna tycker jag. Ja, där nere ser ni green och jag har 140 meter kvar här på tredje slaget då. Och det känns som bollarna flyger bra idag, så jag tar väl en lugn järn 8 härifrån. Ja, jag slog den tunt bara för det, så att det ligger lite kort om green här. Och det är riktigt stora griner på många hål här på Ekerum, Långe Jan. Och snackar man stora griner, då vet många av er att det är ju Peter Nordvall som designa den här banan från början. Sen har man ju uppdaterat och byggt om hans design sista åren då.
Ja, hittills idag har jag bara gjort bogis och en birdie. Men här på sexan skulle det vara skönt med ett par, eller en ny birdie då. Kort par 4. Idag 250 meter till flagg som ni ser där borta. Så man kanske ska gå lite höger om sandområdet och sen rullar man fram hyfsat nära där. Ja, jag slog en ganska värdelös drive där. Rätt ut höger. Men jag ligger här i kanten och ska försöka chippa upp den mot flagg där. Ja, det blev tyvärr en bogey på det här ganska enkla hålet. Men ni ser ju också hur stora greenerna är. Nu stod flaggan i framkant, men den kan ju stå säkert 50 meter längre bort där. Här på sjunde hålet har vi en lång par 5. Det är väl ett av banans tuffare hål. Nästan 500 meter och det svänger lite längre fram i skogen här. Ja, jag ligger höger om fairway här och det är lite så här man hamnar om man är sned från 10, att man hamnar i den här waste area, men bollarna är alltid spelbara och du hittar alltid bollarna i alla fall här. Ja, jag tycker det är så snyggt också när man är först ut på banan på morgon. Det är bara spåren efter min golfbil här ute, annars är det dagg och en helt tom golfbana här ute. Ja, det blev ett bra inspel där, så jag ligger här på 3, men jag ligger lite på fel halva av green. Det är en stor, ska man säga, ås mellan mig och flaggan, så att det är en tuff birdie putt härifrån. Ja, jag sa att det var en tuff putt, men den där var ju helt på linjen, så att hade jag slagit till den lite till hade den rullat i, men ett säkert par på den här par 5 nu då. Och här ute ser ni hål 8 som är en par 4 på en bit över 300 meter. Dogleg vänster i skogen och det är ett vattenhinder man ser i vänsterkant där, så att rakt ut över vattnet hade ju varit drömslaget här. Ja, det blev ett riktigt bra slag. Perfekt i svängen här. Ni kommer se min boll nu, så att härifrån är det inte långt kvar till flaggan faktiskt. Ja, den där järnsjuan var riktigt bra. Lite för bra återigen. Jag får sluta slå så långt helt enkelt. Den rullar förbi flaggan med ett antal meter här. Ja, 2 raka par för mig på hålen här inne i skogen. Och här på 9 har vi dagens andra korthål. Det är riktigt, riktigt fint. 110 meter till flaggan idag och ett stort vattenhinder framför green där. Ja, det var ett bra slag med en 52-gradare och
Jag tror att ni ser bollen där. Vänster om flagg ser ut att vara. Ja, första nio blev ganska bra ändå. 40 slag efter halva rundan. Här på tian har vi en lite tuffare par fyra på 360 meter rakt ut här. Det var en ganska bra chip upp. Den blev kanske lite hårdare än jag ville. Men den här par fyran blev lite tuffare när man ligger där ute i sanden och fick slå därifrån. Här har vi dagens tredje korthål och 125 meter till flaggan, rakt in i solen. Riktigt, riktigt fint hål här. Det är inget vatten, men det är ju mycket sand mellan mig och green där. Ja, jag toppade en järnia från 10 och fastnade i ruffen, men lyckades ändå chippa fram den i hyfsat bra läge här då. Och här ser vi en par 4 på ungefär 260 meter. Det är en stor ravin ner på vänsterkant, så att håller man upp lite höger tror jag man kan få bra rull fram mot green här också. Ja, jag nådde inte riktigt green idag, men jag ligger här precis framför greenområdet i alla fall. Det blir en spännande chip upp mot flaggan här. Ja, det blev en god liten 60-gradare där, så att ligger i hyfsat birdie-läge här faktiskt. Ja, vad skönt att rulla i paret i alla fall där. Och nu är det dags för ytterligare en kort spännande par 4 på ungefär 250 meter. Det ser ut att bara vara sand där, men fairway går ute i vänsterkant där fram till green. Ja, det blev bra utslag faktiskt, precis det jag siktade, lite bort från sanden här, så att ska försöka chippa upp en liten chip från 50 meter här ungefär. Ja, jag såg inte vart bollen tog vägen för en stor kulle här mitt på green. Men bollen ligger ganska bra återigen. Det är en birdie-chans ändå, men vill gärna sätta den här. Ja, skönt med två raka par. Och här ute har vi ytterligare en par 4. Ungefär 300 meter långt och fairway går som en banan kan man säga bort mot det stora trädet där. Så att det är hur mycket man vill riskera att gå över sanden här. Man kan ju gena ganska mycket om man känner för det.
Ja, jag ville inte riskera att gå in i de här träden, så att jag tog en ganska säker linje. Så jag ligger här, har väl 120 meter upp till flaggan där borta. Ja, vissa dagar har man tur, alltså jag toppade inspelet där bortifrån. Men den rullade hela vägen upp på green, så det känns riktigt bra här. Här ser ni hål 15, en par femma, ser ut att vara ett skogshål här. Och det är väl ungefär 450 meter långt. Så jag tänker mig en lång rak drive rakt ut i fairway hade varit kalas faktiskt. Ja, jag klackade den där driven från tee, så jag fick ingen riktig längd på den och dessutom hamnar jag lite mask bakom det här trädet, så att jag får slå en lugn järnklubba ut höger. Fairway finns där också. Så tar vi det därifrån helt enkelt. Ibland gäller det att spela smart, helt enkelt. Ja, efter ett helt underbart slag som ni såg så ligger jag här ute till höger i sanden. Jag ska väl slå mig upp nära green, hoppas jag. Och sitter du där framför datorn eller tvn och tycker att det är kul att se när jag spelar och hänga med på alla banor i Sverige, så ge gärna videon en tumme upp och prenumerera på kanalen, så vet jag att ni tycker om det jag gör. Men stort tack för att ni tittar och hänger med en stackars medelgolfare ute på banan här en sommarmorgon. Vilken bana det här är. Det är så roligt att vara här och spela. Jag rekommenderar varmt att åka till Öland och spela Ekerum. Och min boll från sanden gick upp här. Ska vi se, nästan upp till green. Den är ju i greenkant där. Så birdie-läge. Trots att jag spelade otroligt dåligt på väg fram hit. Men det är nu det avgörs. Skönt att rulla i par där på förra hålet. Här kort hål, 120 meter ungefär till flaggan. Ser inte ut att vara några stora konstigheter, så ta fram en pitch och ska försöka göra något riktigt bra här. Ja, jag ligger på green, men jag måste ändå bara filma här ute i waste area hur fint det är här. Jag är här veckan efter midsommar och banan och allt runt om är ju verkligen i toppskick här. Ja, jag trodde att jag var på green, men det var jag faktiskt inte. Jag gick kort, konstigt nog. Det var svårt att se i solen där, men det är lite jobb kvar att göra här. Ja, det är en liten kamp mot greenerna här ute. Det är stora greener och de är väldigt ondulerade, så att jag tyckte att jag slog den perfekt mot flagg, men den vek av och lämnade en ganska tuff parputt här. Ja, det där var dagens skönaste putt att rädda par på 16 där. Här ser ni hål 17, par 4. Det ser ut att vara ganska spikrakt och 330 meter långt. Rakt in i skogen här. Ja, ett helt okej utslag. Drog lite högre, men jag klarar mig från sanden i alla fall här. 145 meter till flaggan, så ta en järnsjua
Det spelas lite ner framåt flagg här också. Ja, mitt slag gick lite höger, men fick en ganska bra studs in, så att har en lång putt förbör det här på 17 nu då. Och något som jag inte minns från mitt förra besök är de här husen till vänster om fairway och banan här. Det ser riktigt fint ut. Ja, det var synd att det blev bogey på 17, men nu är det dags att avsluta dagen på det välkända 18:e hålet här på Långe Jan. Par femma spelas uppåt här med greenen precis framför klubbhuset och restaurangen längre fram där. Ja, här ligger jag inför tredje slaget, 100 meter upp till flaggan som står bakom allsand här. Och riktigt spännande inspel nu på sista slaget. Ja, det är bara att njuta, det är så fint här i 18:e hålet och en riktigt rolig utmaning. Ja, jag tog i alldeles för hårt på inspelet där. Jag ville inte bli kort, men en riktigt tuff putt ner här nu. Ja, det gick inte att göra så mycket bättre faktiskt. Jag slog den precis fram till kanten så rullade ner här så att... Ja, då har jag spelat Långe Jan här på Ekerum och det var en helt fantastisk bana. Och skicket var ju helt perfekt här ute idag. Spelet gick bra, 81 slag. För mig blev det 38 poäng här ute på banan. Så att jag är väldigt nöjd med dagens spel. Så jag får tacka Ekerum för ett fantastiskt besök här både med golf och hotell och hela paketet. Riktigt kul att testa och... Jag kan varmt rekommendera att bo här på klubben. Så om du har vägarna förbi Ekerum kan jag varmt rekommendera ett besök här som sagt. Så tack för idag. Nu ska dagen avslutas med lite frukost här inne i restaurangen. Men ha det så bra. Då ses vi snart igen.